Tjoj på er, idag så är det fredag och jag fick ett par autografer med posten idag. En regissör och en artist. Jag tror att börja med att visa autografen från regissören. Och hon heter Teresa Fabik. Hon ser ut sådär. Hon har skrivit till Emil där, som ni ser, och så har hon signerat bilden med och ritat ett hjärta. Ja, hon är bland annat känd för filmen Hippie Flora som kom för massa år sedan. Den filmen är ju bra. Jag fick ett litet brev från henne också, fast det är privat. Ja. Sen artisten jag fick ett brev från, hon har bland annat varit med i Så mycket bättre och hon håller på i några år alltså, hon heter Miriam Bryant. Hon ser ut sådär. Och jag fick två bilder signerade av henne. Först den här och sen den där. Och sen har hon skrivit här med på baksidan: hoppas vi ses. Och så har hon hittat ett hjärta. Hon har skrivit likadant här: hoppas vi ses. Och sen kram från Miriam, som hon skrivit på baksidan av den andra här. Man får ro i munnen, man har fått att du är grafisk kär på en fredag och allt. Roligt. Hihi. Ja. Det var allt för den här gången. Så ses vi igen i nästa video. Sköp på er.